live nu. Jag har en hund vid mina fötter. Allting måste vara på ljudlös. Är ni redo? Är Dolle redo? Är Dolle redo? Hej mossgarn! Du måste bara ta ut tvätten. Dolly! Titta Dolly! Ser du? Är du så fin? Är du fin? Du får sitta här med mig. Mm. Mysigt! Dog time! Man vill vara med från start i detta. Och som vad jag vet så styrs det med tangentbord och mus, så jag kommer inte behöva kontroll. Så att... Oh god. Moi, Jakob, välkommen. Alltså jag har ett hårstrå här, det är därför jag står och tar mig panna som är jättekonstig. Ah. Vart är det? Så. Tack gode gud. The struggle is real. Moi, nu, jag tycker att vi kör. Hur, ni hör min röst OK, eller? Hoppas jag. Det är det att vi ser tvn i bakgrunden, det är fett störigt. Jag vet inte hur ska vi ska komma runt där riktigt. Utan att se resten av hela fucking vardagsrummet. Det går typ inte. Om inte jag vrider hela skärmen, jag är dum i huvudet. Så. Oj, jag råkade trycka någonting på skärmen. Nu är det väl ganska ok, jag och min vackra kropp. Nej, det finns ingen ljud än så länge. Jag tror jag ska flytta micken lite närmare i detta skede. Så, Dolle är mitt knä. Och jag tror jag ska höja ljudet för mig själv lite grann, 23 kanske. Så nu kör vi. For Anton. Hörde ni en tupp så hör ni spelet. Och jag vet lika lite som ni vet. Jag vet bara att detta är ett indiespel. Det var så... icke... Det fanns inte ens som category på Twitch. Känner, jag måste öppna chatten. Här är jag! Jag är en tant. Just like in real life. Tikwa has lived there all her life. Twitch. Ska få upp chat. Where the wild goats are. Oj. Så. There is no one left. Except Tikwa and her goats. Okej. Okay. Or some chicken. What can I do? Can I tuta fjutt? Goat. Okej, okay, goat. Tikwa. Show love.
And the mer interaction. Hej Disa och hej Offe. Aha, oh, affection. Skulle jag, finns det knappar jag ska använda? Det känns som att den bara, att hon bara lägger nej. Jag vill ju bara show some love. Kan jag show some love till hörnapöna? Hej Angli, välkommen. Känns bra uppslutning direkt här. Oj, man kan stänga till hönorna. Okej. Okay. Men de ska väl vara ute en stund till. Det är inte kvällen. Kan jag tuta fjut? Kan jag gå in? Okej. Okay. Jag kan gå in, men det var ju liksom ingen vits. Kan jag plocka lite ägg eller något? Titas kåp är den är nästan den bästa kåpen. För du orkar inte göra annat ändå. Vänta! Ska jag vänta med vad? Oj, här är något. Är inte det här spelet sorgligt? Det får visa sig. Mina hönor, vad fan? Hur kom de utanför? De har gått utanför staketet ju. Vad är det här? De har smitit i hål. Höna pöna, come back. Det är i alla fall soligt. Breaking the law, hönor. Åh, oh, det kommer någon! Är det postmannen, eller? Jätterna vill ha... Huh? Gimme. Smooches. Mail. Okej. Okay. Ge mig sån. Du vill ha ost. You don't have enough cheese for this. Jag vill ha mer jätter då. Mjölka fanskapen. Okej, okay, jag fick mail, men how do I read that? Dear. Tikva. Åh. Oh. I'm writing to you from my new writing desk on the 13th floor of my new apartment in Jujul City. I have spent a week at the new firm and I can say that the people in the city move much faster than back in the country. Quite literally faster. Feet move quicker in the city than in the country. I'm sure my pace will quicken though. I mean, I have to keep up. It's not so bad though. I feel I have a better head start than most newcomers from the countryside. I mean, I can safely say that not everyone is in this office has chased an escaped goat up and down a fjord for 5 hours in the winter and caught a sod, no less. Anyway, I work in a big office block now. There seems to be endless cubicles and desks on my floor. Less than half of them are occupied at any one time, mind you. I have to walk a whole minute to reach the nearest person to my desk, and it's almost a 4-minute walk to the manager's office, which is always closed. Each worker is asked to report once a week to a small room where we fill in forms, for hours and hours sometimes. So needless to say that it's nice to be writing something other than my name and ticking boxes for once.
How are the goats? Are they still producing milk? I will write again next week. I hope you are well. Give me love to Gustavo. Scratch him just under his white beard. He loves that. Love you great and love your great grandniece. Gavrilla. Gud, vilket brev. Här hade jag gett upp. Jag kan inte ge upp direkt. Fan, jag måste gå och lägga mig. Alla mina farm animals gick och la sig, men... Okej. Day two. Du läste hela dagen, nu är det natt. Fan, jag hann inte ens göra någonting. Jag hann inte mjölka. Jag hann inte ge ost. Okej, ut. Kom alla mina små kycklingar. Jag vill ut. Jag vill ge er mat. Jag vill mjölka er. Mjölk. Let's make cheese. Let's fill it up. Okej, jag har en spoon now. Ge den som kärlek. Ja, den geten ska också ha kärlek. Så. Move a boot. Take the... Hink, put it here. Jag antar att det här man gör. Sloths. Och sen stir. Oj. Nej! Vad gjorde du för fel? Korvmaster. Fan, jag råkade avbryta den. Mjölken i. Nej! Ah! Helsike. Ja, men där är ju en full hink. Ta den. Ta dess efter en namn. Show me some love. Har du pass eller ID-kort? Va? Line vrålskriker. Okej. Okay. Häll i den här. Rör. Rör. Sätt ner hinken. Ska du gå in i ett... Här. Let's milk again. Like we did last summer. Jag har både och. Jag gjorde i samma veva, båda två. Men planerar du att resa, så visst, ta då pass. Om du inte ska, så gör inte. Nu då, rör. Nu ska jag inte... Jag släpper. Ni ser min hand har släppt. Rör runt och gör ost. Det känns som att jag måste tutta fjutt, ju. Yes! Let the ysting begin. Jag vågar inte röra det ens. Hur ger jag dem mer mat då? Fan, jag börjar bli rädd att de blir utan. Bara för att jag inte har en ost. Oh! Vad betyder det? Är den färdig nu? Ost! Yes! I got the cheese! Cheese! Nice, mjölka. Ta hand om dina. När kommer postgubben då så att jag kan ge dem mer mat?
Ja, skulle du behöva resa så visst skaffa pass då. Jag tyckte att det var ganska gött att ha samma foto på båda. Så slipper man ha ångest två gånger hur man ser ut på en jävla bild. Jaha, jag kan hjälpa om jag har hinken med mig. Nu kommer postmannen! Ta osten! Ost! Post! Ge mig mera! Mera! Jag har en sån. Yes! I give you food! Mer brev. Oh no. Okej, tack. Okej, ett till brev. Oh nej. Tikva, I'm writing to you from the brave new world. I can already hear your booming laughter. You don't have to convince me that it's you who is living bravely. Tell me you are not still trading cheese for bales of straw. Handmade cheese is in the city cost what a plot of land would cost back at home. I passed a market set up by a conclave of the merchants, and I was sure one was selling your goat's cheese. I could tell by the way it was wrapped, though. I couldn't be certain. They could tell by the look of me I couldn't afford it, so I couldn't get closer look. But it made me think of you. I wish you had come along when your brothers and I left, and that we had parted on better terms. But again, I can already hear your rebuttal. You cannot raise goats in the city, and on that point I cannot argue. I just wanted to write as you came to mind recently. Remember when we would lay on the roof of the goat house and count stars until we fell asleep? Well, there are a few stars in the city on account of the lice and the pollution. There are a few stars and even fewer pretty sights. Not a lot of fresh air or fruit either. Though I make the best of my new life, I fear that time is aging me quicker each day. Count the stars for me, Tikva, and tell them that I miss them all. My kindest sympathies, your brother, Semba. Jag läser alltid tills det blir fucking mitt i natten. Vart skulle jag ens vilja åka innanför EU, true? Och till Borås, det blir kul. De äter ju en om dagen. Okej. Okay. Fort ut och mjölka! Ta hinken! Mjölka! Got not ready to be milked yet. What the heck, man? Milk. Get. Man kan säga att det här spelet är jättekul. Vad är det, en brunn där ute eller? Kanske borde explora mer än att bara ge mjölk. Hur gör jag nu om jag vill sätta ner den? Så. Ge ost. Stir. Ust, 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 ust. Vilka gulliga getter det är. Bolleland.
Vad gött det är att den bara tuttar fitta av sig självt liksom. Känns som att jag måste ha en sån om dagen för att snart har ju deras jäkla hö slut. Ta den. One cheese is made. Okej, ta en till. Du måste hinna en till. Pour in and stir. And don't touch it, you fool! Okej, är den andra? Fan, de har ätit upp all mat! Jävlar! Kan du mjölka nästa då? Go and milk the little goat. Now pick up and give the goat some love. Okej, ta pinken. Kan du flytta dig, Getis? Getbert. Okej, ta hink. Nu man kan hälla i den här hinken också och få ännu mer ost. Nej, okej, det kunde jag inte. Ge ost. Aha! Åh nej, grinden är öppen och geten går emot där. Nu kommer postis Per. Shit! Hinner jag göra en till? Postis Per, postis Per, postis Per. Han kommer bara med sorgliga brev att jag har gjort fel val som att stanna med mina getter. Nej, geten! Nej, min get! Den andra står i elden och en har rymt. Come back! Du måste ha mer getsås. Kom! Så, ost. Så, varsågod. Två stycken. Nej, don't blame me! Ah! Y'all, you have and you're leaving me. Come back. I show you nothing but love. Jag glömde ta brevet. Postis Per, jätten, kom tillbaka. Fuck. Nej, min jätt. Kom in, du måste gå in och lägga dig. Jag stänger grinden, jag lovar att alltid ha koll på dig. Kolla här, har vi två stycken jättestora och en mini. Just for you, yeti boy. Eller yeti girl, måste det ju vara för att jag kan mjölka dem. Okej, kom in. Stäng dörren. Åh, yes! Fy fan vad du skräms. Var detta scriptat att den skulle gå ut? YouTube boy! Ja, men det är ju! Oh. My goodness. Det går liksom så satans lugnt tillbaka också. Ungefär som att den inte kunde ha freaking died 2 minutes ago. Jag glömde ta brevet från Postis Per. Vad kommer hända nu liksom? Utegångsförbud? Ja. Minst.
Göteborg. Okej. Sätt igång det här nu. Osteriet måste börja. Tjoff. Aha. Let's milk again. Like we did yesterday. Det är såklart. Här fattar du väl att man dör. Jag vet inte hur jag ska ha tid att explora, för att jag är livrädd att de här ska svälta ihjäl. Mina små getbarn. Pour. Stir. Den ena gick in i elden och den andra liksom rymde ifrån mig. Så. Och så kan vi mjölka nästa. Nej, var inte den redo eller? Goat not ready. Men den här var redo. Osten är redo. Mjölken är redo. £750 räkning, vad har du då? Så jag kan ha internet. Kostar ditt internet 750? Spänn, Offe. Det låter jobbigt. Dyrt. Jag klappar min get och jag gör en ost. Drop it! Make cheese. Så, två ostar. Pour it in. Och stir. Jag gillar att Postisperbo ställer sig utanför och väntar. Och sen bara går han igen på ett random tillfälle. Hur köper jag en till get? För det vill jag. Jag vill ha mera getter. All right, cheese is ready. Så. Plingeling i gården. Den går inte in. Det är vilka dundergetter som kan mjölkas flera gånger om dagen. Så. Nu har jag tre ostar liggande och en till på gång. Postisper! Släpp allt vad du har så fort du har mjölkat färdigt. Okej, Postisper. Postisper, Postisper. Du. Jag vill ha en get. Fem ostar. Måste ha en sån. Fick jag ingen sån? Och brev. Men hallå? Varför kommer ingen fler? Men tönt! Ah, ja. Nej, stäng grinen! Glömmer jag aldrig! Never forget, Göteborg! Varför fick jag inga fler? Jag betalade för fler, men jag fick inga. Jag har jättemycket ost. Kan jag jobba upp hela natten och jobba, eller? I do everything for my goats.
Kan man göra någonting med hönorna? Jag funderar också på det. Ragga på brevbäraren. Postispär. Jag funderar också på vad man kan göra med den här ute. Är det en brunn liksom? Är det här en blomkruka? Och vad fan är det här? Så det är kanske sånt jag kan upptäcka nu. Hönan bara har glitchat fast där. Pick up the watering can. Where is the watering can? Är detta en vattenkanna? Ser ut som en kruka. Just det, jag fick ett brev. You asked me to write. I don't much enjoy it, but I can't imagine if it's like out there. Most of my poetry goes to the paper these days, but I will write something just for you. The city is by the sea. I used to feel I was a field of wax grass, and the wind was fingers through my hair. The water is so close. I feel the tides when I stand in the moonlight. I feel the tides in my sleep. I was once grass. What the fuck, man? Jag fick inte läsa färdigt! Hon bara bestämde sig. Nu fan, nu är det för sent. Bullshit! Skammad. Jag är skammad. Absolut, jag skam. Alrighty then. It's a new day. Kom ut och gör ost. It's a new day to make cheese. Mjölk. Goat is not ready. Okej, ta den andra. Wow. Mjölk. Vilken, ska den här lilla pottan, ska det vara en watering can? Det ser inte ut som det. Så. Hon är inte bråttom i alla fall. Det är bra. Good times. Ska fucking icke stressa. And I mean it. Nu ligger jättemycket ost här. Kan jag köpa en till get? Så, tjoff. Tjoff till er tjänst. Oh, men shit, de har ingen mat. Jag måste försörja de jätte jag redan har. Pluffs. Rör. Nu får han inte glitchur, då kommer ju jätten att svälta ihjäl. Tänk om det här är ett spel som är dömt att misslyckas, att jag bara kommer få... Jag har ju... Uppenbarligen. Goat is not ready. Den andra är inte heller redo, eller? Watering can. Är detta watering can? Ska du gå igenom staketet, eller? Nej, hon bara gick. Okej. För mig ser det här ut som en liten, liten potta. Men what do I know? Öppna. Stäng. I3. Fint tvättmedel. Vad ska det lukta då? Typ såpa eller? Okej. Okay. I'm off to get some water. Some wonderful water of us. Och så får du gå hem. Sen lär ju postispär komma in om 0,3 sekunder. Känns det som.
Apostisbär, fuck! Okej. Okay. I will give you. Apostisbär, ge mig. Ge mig mat till mina jätter, okej? Okay. Öppna då, men hallå? Ost. Tjoff. Och en... Nu ska vi se. Va? Jag vill ha en get. I don't have enough cheese. Okej, okay, ta en till... bal. Nej, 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 nej! Postispär, förlåt! Hallå! Jag glömde ta brevet! Jag hann inte ens... Åh! Fan, det går inte att ropa heller. Scheisse. Gör mig ost. Ditt liv är dömt till att göra ost. När man pratar om postistrollen, då kommer han och står i farstun och vägrar ge mig breven. Vad är detta för... Aha. What? Var kommer alla jätte ifrån? Vad är detta för dream ghosts? De går igenom livet. Staketet. What's this? Är det alla mina jätter jag någonsin haft eller? Kolla. De existerar men jag kan inte interagera med dem. Men de går själva igenom allt. Nu ska vi läsa färdigt detta. There you go. I was once grass and now I am the sea. There you go. The paper buys little snippets just like that for enough to get by. I spend most of the pay on food for the children and the rest goes to the whiskey. If the children didn't wake me for food, I'm not sure I would ever get up. I leave them with a neighbor. Fan! Ah, natten! Gå tunga fjätt. Mjölka dem. Spökjätte som ska spökmjölkas. Alltså. Jag försökte ropa. Vad ska man göra? Postpär är döden. Usch vad hemskt. Men ni har mat i alla fall. Spökjätter. Men skojar du eller? Nu är min sån här potta inte full någon mer. Så. Mjölki. Mjölki. Så. Det är ont på natten men inte på dagen. Usch. Jag får ju aldrig läsa mina jävla brev. Oj, nej, ta den. Om jag kunde multitaska och röra och läsa brev samtidigt. Alltså jag är ju skadad av alla sån här jävla... Age of Empires och SimCity-spel att jag bara, måste effektivisera. Det här är nog bra för mig. Känner jag. Du får göra en sak i taget. Gå och mjölka den andra. APM, vad betyder det?
Okej, ta mjölken. And walk over here. Det hinner ju aldrig, de äter ju upp innan jag hinner göra tillräckligt ost med ost för en till get. Frågan är hur många cykler man hinner med innan spökgetterna tar över världen. Ost. Alltså jag tror att han kommer komma så fort jag börjar röra i den här postispär. Åh, vad var det jag sa? Nu jävlar. Ska inte ha någonting i händerna. Nu ska jag ta brevet först. Sen ska jag deala med han. I'm here. I'm here for you, postis Per. Ta brev. Så. Okej. Okay. You don't have enough cheese. Det har jag väl visst det. Åh, jag hann inte göra färdigt den och jag... Okej. Okay. Jag behöver den. Tjuff. Ta två när jag ändå håller på. Ha, det rimmade. Fint så. Tack, postis Per. Nu ska jag ta watering can och hinna vattna också innan jag ska läsa det här jävla brevet. Gud, det är liksom så här. Ja, de går in och lägger sig så jag törs ha det öppet här nu. Det är liksom som... Alltså om räven eller vargen kommer eller coyote eller någonting, då kommer jag fucking dö nu och mina getter bara dör. Så, ta lite vatten. Och släpp inte allt vad du har för världen sen, bara så fort du tycker att det är natt. Du får nattvattna lite. Jag är mån om mina getter här alltså. Jag vill ha mer än getter. Så. Här är vart jättarna är. Vattna. Ja, vattna. You have watered the plant today. Okej, nu bestämde de sig för att det räckte för idag. Actions per minute. Aha, okej. Hög actions per minute anses vara bättre. Okej. Okay. Jag förstår. Du har lärt mig någonting nytt. Jag visste inte att det hette så. Jättarna! Du. Vakna! Okej. Okay. Time to usta. Just, idag ska vi få en till getkompis har jag bestämt. Jag har inte ens hunnit läsa brevet från igår. Tjoff, okej. Du har redan fått gräs idag. Should let the goat eat first. Ja, sant. Mjölkig. Mjölky boy! Undrar vad ska jag ha det här, den långa pinnen till? Give the goat some love. And take the bucket. Så. Pour in, stir around.
det som jag lät dig äta. Du ska bli mera ost. Vill ha mer jätte. Vad fan är det här? Så mjölka. Postispärr lär komma vilken sekund som helst. Så. Jag har koll på, jag har liksom kollat utkanten hela tiden. Jag bara, är det postispärr? Nej, det är en höna. Okej. Okay. Drop everything and make cheese. Tjoff. En till ost. Vi måste hinna göra 5 ostar. Innan postispärr. Oh, nu lär han säkert komma. Innan jag hinner göra 5 ostar. Ah, ost. Ost. Nej, det börjar bli kväll. Kjolette. Goat not ready. Cheese is ready, yes! Halleluja! Fan, är det helg eller vad fan är Postis Per? På riktigt, kom han inte idag? Eller har jag tappat det och liksom bara hallucinera att han inte, att han har kommit? Tänk om hönan var Postis Per fast utklädd, fan. Vad hemskt. Vart är datamusen? Där, tack. Vi måste hinna ta vatten och vattna. Frågan är om jag någonsin hinner ut. Så. Det måste vara söndag. Ja, det kan det ju vara. Hur skulle jag kunna veta det? För tänk om jag hade köpt för lite hö till de här fanskapen nu. Du ska ta vatten. Så, vatten finns. Jag kommer aldrig hinna tillbaka. Hon kommer bara drop everything and go to bed. Ah, hon droppade allting. Jag fick inte stänga dörren. Ah, grinden. Hur ser du vattnet? Det vattnet är i den lilla pottan. Det är svårt att se, men det blev en kant som var lite gråare än någon annan. Just bara för att det är natt. Men... ah, vart kommer Henken hamna nu då? Pisspottan. Okej, nästa dag. Better be postis per dag. Postman Pat. Okej. Är den tom igen nu eller? Alltså det ser ut som en geten bara, nu jävlar, I'm going for the door. Going for the grind. Stäng. Så, du ser, så fort du stängde han bara, nej, jävla scapegoat. Okej, fyll på den här fanskapen nu då. Va? Är brunnen under Linecam? För riktigt?
Va? Skojar ni eller? Ni får pausa. Jaha, det är så pass mycket. Okej. Okay. Det brukar inte vara så. Så då, nu ser ni brunnen, eller hur? Okej. Okay. Back to goats. Okej, okay. Nu har vi vatten i pottan. Nu ser vi, bra. Ursäkta att ni inte såg brunnen. Ser ni vad icke-brunnig den ser ut? Den ser verkligen ut som ett Mario-rör fast grått. Med ett lock på. Nu ska vi akta så att inte escape-goaten håller på. Close! Så. Shit, du ser väl så fort jag öppnar grejen och bara, oh hell no. I'm going away. Sån var brunnen vid stugan uppe i Lappland. Det är inte alla som har en stuga uppe i Lappland som vet hur det kan se ut. You have watered the plant today. Okay. Drop everything. And milk your goats. Alltså kolla vad synd om Yeti-boy som bara trånar ut. Jag ska göra ännu mera ost. Har jag gett den geten för lite kärlek eller varför vill den rymma? Why don't you love me? Åh nej, Postis Per! Har jag 5 ostar nu då? Kan jag få en till? Helvete! Okej, drop everything, go till Postis Per. Innan han hinner lämna oss. Oh god. Ja, varför måste Postis Per, det är fucking landet. Varför måste du vara så stressad? Åh, nu kommer rymningsgeten också. Ge mig brevet. Get. Yes, till get! Hell yeah! Okej, okay. Tack Postis Per. Stäng. Oh, show the new god some love. Jaha, hon har bestämt sig för att det är natt nu. Nej? Okej, okay. Vad konstigt allt blev. Show god love. Älskar din nya get! Ge ost då. Fan, jag fick inte klappa den. De andra getterna bara gick iväg. Ska de mobba den nya getten nu, då blir jag ännu mer ledsen. Innan han hinner lämna oss. Ja men vad fan. Pour in. Stir around. Men varför går den sista geten bara ute när de andra har gått in? Den sista geten är ny, den behöver... De andra behöver välkomna Yeti-boy 3. Okej, nu tyckte hon att det räckte. Men elden är tuttifjött i alla fall. Jag hoppas att det... Men Yeti-boy kom in! Han ska springa runt... Det huset hela dagen. Åh oh, gud. Har det växt någonting eller? Upp. Tre jätter. Yay. Let's make cheese. Vad fan är det för olyckskorpar här nu då? Det gillar vi inte. Nu
Vi ska se om den nya svartigheten vill ha någonting. Mjölki. Vad är detta för rasism mot fåglar? Det brukar ju ha en viss symbolik om vi säger så då. Att korpar brukar ju inte vara de mest lyckobringande fåglar i film och tv. Eller spel. Rör runt. Varför ställer den sig vid elden? Like, holy shit pickle. Kommer det en till nu? Oh, jag måste hinna läsa brevet också. När ska jag hinna med allting? Dig då? Ska du få en mjölki? Eller du är väl kanske närmare? Vilken är inte redo att bli med? Den är inte redo. Okej, är du redo då? Kom alla mina små jätter då! Pausa spel. Nej, det pausar inte när jag pausar ens. Så att det är liksom så här kaos. Alltså när jag trycker escape så då, de rör sig och det blir day and night cycle ändå. Så att jag bara så här. Show they got some love. Vad är det som ligger här? Nej men! Gå hit. Vad hatar du? Doop. Aha! Ja, fan, det börjar bli kväll igen! Ingen post i spärr idag heller. Vad är det för late post i spärr? Jag måste ge ost. Ja, jag hatar också det där spelet inte kan pausa. Det är ju så jävla... Inte så rocket science. Nu kan jag läsa. Tikva, they moved me from the city. I only have a napkin to write on. There is a small bar in the town where I'm living. There is no work here. It was once called Furlim, the town. It is now referred to as Comfort Township. I wanted to write because, well, yours is the only address I know. I traded a cigarette for a pencil and thought it a good idea to make use of my transaction. That reminds me, I have to come understand that my farm was burned along with all my crops. At least I sold all my livestock before. Oh my god! Det kunde faktiskt ha pausat när man läser. Speciellt när man inte är native English speaker. Kommer det komma fler olyckskorpar nu, eller? Jag hann inte vattna. Åh nej! Alltså, du kan inte säga att detta inte är en dålig grej. Att det är så jävla mycket korpar nu. Fy fan! Aha! Det här känns inte bra, vi kommer dö. The goat looks spooked! Spooked.
Vänta nu. Oh my god, vad kan ni tillkalla jätterna, eller? Kom här. Kom alla mina små kycklingar. Hej. The goat looks spooked. Nu kan jag läsa färdigt. I wanted to write because it reminds me. I have to come to understand that my farm was burned. Perhaps one of my goats made it to you. Tikva, the only time to rest is in the dead of night. When it's finally quiet, it's as if sound has been shot in the head. But I cannot sleep. I sit up with the others who, like me, cover in the corners of this hovel. We imagine waking up to a world where the hills have got up and left for want of a peaceful rest. Where every house in the town has been burnt and cinders now blow across the countryside. And our lovely rat-infested bar is the only structure standing as if it was taken pity upon, numberly filled with damned. We should be so lucky. People all look grey to the skin. Their shoulders sprout above their heads like twisted knotted pines. To hear a dog bark is a luxury. When sleep finally takes me, I hope I will not waken. If I must hope, I dream a quiet sunset. Oh, sister, what rooms outside those smaller walls? Oh my god. Postespär. Jag hinner inte läsa. Detta är en extrem stress. Kan du droppa hinken? Tack. Inte för att det går fortare, men hon går mindre och mindre steg, lilla vän. Postespär hinner gå innan du hinner till posten. Du kommer dö. Boom. Så. Stäng dörren. Okej. Gud. Jag måste ta det bort då. People all look grey. Oh sister, what rooms outside the moldy walls? I don't want it to find me here. I pray it does not find you or any of our other kin. But I do worry about Tar. He's missing, you know? I lament if it's all the very air itself is cursed with some malady. It turns the flowers grey. I can only hope your fields are still untouched by anything but the gentle morning dew. Boris. The letter shows visible signs of wear, as it has been left in the rain for some time. Tikva, the roads are no longer safe to travel during the day. They have closed all borders. Vad betyder det här? Illegible. Luckily the woman... Ah, fan! Alltså, är dagarna kortare och kortare, eller? Vem är det som kastar hö? Det är jag köper hö. Det är jag. Men det är väl kråkarna kanske. Korparna. Det kommer vara helt täckt med svarta korpar nu, eller? Kommer jag dö nu? Jag har bara köpa en get till. Varför går världen under? Just only one goat. Åh, helvete! Oh my god. Ska jag få läsa mitt brev nu då? The roads are no longer safe to travel during the day. They have closed all borders. Luckily, the woman who lives on the top floor of our apartment kept a small garden. The harbor is full of ships and boats. People have flooded to the city as some kind. The city is like an old dog, like melting snow. No one speaks, they just drink, and the merchants have stopped coming to the city walls to trade. That means no wheat. I pray for you out there, Tikva, and that it has not reached you. I fall asleep, half dreaming of... There is no other paper left in the house, and my pencil is getting almost too short to hold. You may not hear from me again, Tikva. I love you, your brother, Rorik. Gud, det finns så mycket brev jag har missat på grund av att jag hinner ingenting.
Jag måste hinna mjölka dem en gång, eller? Eller är han too spooked? Fortfarande? Åh, jävlar! Postispel, vad fan! What's the hurry, man? Jag kommer inte hinna dit innan han drar igen. Postis Per? Brev. Jag har ju ingenting att byta annars. I'm sorry. Shit, han springer verkligen. Shit, vad har han lämnat nu? Tikva, it takes everything. It takes everything. When it reaches your farm, Tikva, please pray for the rest of the letter is torn. Oh no! My farm! My animals! Mina hönapöna! Min växt som inte vattnat. Detta, the goat looks weak. Men spooked. Kan inte ni komma till mig idag? The goat looks weak. Men kom till och drick kö. Hej. Nej! No! My goats! No! Vad fan! Go to boy. Kan jag inte? This is so sad! What the heck? Farm goats, they said. It will be fun, they said. Fan, och han ligger i hörnet där. I can barely walk. Fan. Jag som var så glad för den tredje geten. Har den glitchat fast nu eller? Hur ska jag kunna begrava han? Flytta på korgen då, är det det som är problem? För fan! Jag hann inte ens! Fan! Sad! Mina jätter! Gå in i huset. Take some shelter. Hon bara gick in i huset och försvann, eller? Created by memory of God. Press any key to exit application. Fan vad sad, oh my god. Oh my god.
Mina jätter. Vad hände? Ja, det kom fler och fler korpar. Och sen dog alla mina jätter. Sen gick jag in i huset och allting bara dog. Det var väldigt sorgligt. Fan, jag hade precis fått en tredje geten så jag kom på spärr och springer som en idiot. Det verkar som att hela världen går under. Jag undrar om jätterna kunde svälta eller inte. Om man kunde hamna i ett limbo att man liksom inte klarade det. PGA-jätterna liksom dog i förtid. Hur många brev var det? Typ 8 kanske? Scheisse. Ja, det var sadness. Staffan bara, det här ser ut som ett Line-spel. Jag bara, ah, ja men det gör det ju faktiskt. Jag bara, sad! Fucking sad! All sadness. All sadness within. Du var förvånad att jag skulle spela det. Why did you warn me of... Du sa, okej, är inte det här sorgligt? Okej, men jag tänkte, hur sorgligt kan det vara? Om det är över på en timme. Ja, du gjorde ju det, jag vet! You did warn me, men jag trodde inte... Jag trodde på dig. Men jag tänkte samtidigt, hur investerad kan man faktiskt bli? Men det är klart, har det med djur att göra, det är klart jag blir investerad. Jag skulle inte... Hade det varit mina låtsasbarn hade jag inte... Jag blev investerad. Så är det. Så är det faktiskt. Ha! Offe, vill du att jag ska säga att du hade rätt så kan jag säga det nu. Du hade rätt. Hade det varit Rutger och Inga-Lill däremot? Vilka är Rutger och Inga-Lill? Mina låtsasbarn, varför just Rutger och Inga-Lill? Jag gillar Rutger alltså. Mina låtsasbarn. De skulle ändå dö. Nej! Åh. Jag undrar om det gick att få fram en växt. Man kunde ju vattna. Och vad var den här pinnen till för? Det var en lång pinne liksom. Kör om och försök få fram växten. Och jag är rädd att jag kör om. Kör om! Vill jag ska uppleva trauma igen? Bearbeta traumat genom att gå igenom det gång på gång på gång, eller? No, not gonna happen. Detta känns som en sån one time. Kanske att jag skulle starta det för att läsa breven eller någonting. Alltså, plus att det i mitt huvud så har jag inte alls så dålig engelska som jag läser ut. Utan jag är ganska bra på att läsa engelska, men så fort det kommer till högläsning så jag blir så här. Breven tror jag kunde vara intressanta. Det var typ 2-3 stycken man missade där i mitten på grund av postispär. Okej, Lenny Shore. Yes! It is true. I promise. Jag är duktig på engelska. Jag är jätteduktig. Dagens visa presenteras i samarbete med Kawaii Pineapple. Dagens visa presenteras i samarbete med alla stressade postmedarbetare.
Går det att spela utan att alla dör? Jag tror inte det. Jag tror att allting kommer leda till döden, för att de redan i första meningen så indikerar de det. Faktiskt. Okej, jag vill att det är precis som Red Dead 2 och 1. Fan. Alla bara dör. Jag har en fråga till er om att nästa gång jag kör, om jag ska köra, nu måste jag starta Skype, eller på att säga Steam, för att se vad det hette, det spelet, vad jag ska köra nästa gång. Alltså, har ni någon gång kört Zelda den vilda andedräkten, så vet ni, första gången jag fattade att hästen kunde dö, då dog jag inombords också. Goose game! The Journey Down. Det är ett peka-klicka-spel. Svenskutvecklat. Väldigt cool grafik. Vad tror ni om det nästa gång? The Journey Down. Jag försöker liksom tänka på nästa spel bara för att inte traumatisera mig själv. Jag minns när det här skapades, alltså det var inte så jättelänge sedan. Ja, jag för mig att Lina hade paxat det, men jag låter det vara osagt, alltså exakt. Varför kan jag inte klistra in här? Jaha, jag kanske borde klistra in... Så här ser det ut. Jag ska kopiera bildadress. Så. The Journey Down. Jag skickar en bild på hur det ser ut. Du. Vad tror ni? Spela The Journey då. Så. Ja, men jag funderar på det till nästa gång. Om vi ska köra det. Kanske. Å andra sidan kanske inte. Ni som känner mig har mig på Steam och på GOG och på... Nu har det ju kommit Epic och vad fan har vi med? GOG, Epic, Epic Games och Steam. Ni som har mig där får kolla vilka spel jag har. Så kan ni titta om det är någonting som ni funderar på. Jag kanske skulle kunna streama. Anyways, klockan är 21. Jag måste sluta. Tack så jättemycket för att ni tittat och hängt med hela vägen med mina stackars jätter. Nu kommer... vi ses nästa gång. Ha det så bra. Och nu kommer nakna handen. Tack och hej! Nakna handen!